Hej! Idag så ska vi se Dolly Style, så vi hade tänkt att vlogga som alltid. Jag vloggar alltid när jag ska se Dolly Style, och det är på Glary Tour i Kristianstad. Och det är söndag. Och jag är med igen. Stella är med igen, ja. Som alltid. Hon sover över hos mig, hennes föräldrar är borta. I Paris. Yes. Vi kommer ha askul, vi kommer så här vlogga asmycket. Ni kommer få så här Lisebergs vloggar och Halloween vloggar och lite allt möjligt. Vi lägger bak det här. Men nu så hade vi tänkt att börja med att visa vad vi ska ge Dolly Style idag. Vi kan börja med det vi ska ge till så här Emma, Palle och Nicky, och det är varsin sak. Till Emma så har vi den här, där det står Emma. Nicky har vi den här. Japp. Yep. Och... och till Palle har vi den här. Sen så har vi även den här som vi. Och det här är då en godispåse där det står Halloween. Och så är det massa Halloween-godis. För jag testade ju så här massa Halloween-godis i en video. Och det här är liksom bara så här inpackat i plast. Det är inget så här vanligt godis, utan det är plastinpackade godisar och så. Lite. Och här är en halv skål med godis. Ja, och det är tärplattor då, så att det är inte riktigt godis. Men det här är riktigt godis. Att jag kan inte äta upp allt själv, för det blir så mycket godis. Så jag bara, men det kan vara lite kul. Sen har vi extremt med teckningar och lite små pallplattor och sånt. Här har vi allt. Den här är till Molly från mig. Och den här är till Molly från oss. Ja. Först är det en sån här liten kartongbit som jag har satt gult papper på. Det står 7 billion smiles and yours is my favorite. Det här är det första jag fått, och jag har ingen aning vad det är. Vad är det? En dödskalle. En dödskalle, okej. Den här. Jag har en julkalender till Molly. Sen det här är till Molly, det står close your eyes and count to three. Jag har den här. Sen har vi ett citat där det står someone up there must be watching out for me because they sent heaven's most beautiful angel into my life. Och sen ett till citat där det står excuse me, why are you so cute? Den här liten lapp där det står you are the best thing in my life. Jag har väldigt mycket att läsa. Och en där det står my everything. Det syns inte så tydligt med dem. Och här är till citat där det står you are the one I stay up all night thinking about coming up with the cute things I wish could happen. Sen är det en här som det står det går inte en enda sekund utan att jag saknar dig. Och sen till citat där det står you're my favorite hello but my heart is goodbye. I never thought I would ever be happy again, but then I met you. Sen är det står I feel alive when I'm with you. Sen så står det, jag tror änglarna fanns bara i himlen, men det var innan jag mötte dig. Sen en sån här typ happy Halloween, och sen målat den på en bokisböcker. No matter how much I say I love you, I always love you more than that. Här är en text som jag inte riktigt vill läsa upp, så att det kommer ta evigheter. Sedan den här. Sen... you make me laugh even when I don't want to smile. Sen har jag även gjort den här. Och det här är en teckning som jag målat typ så här på mobilen. Och sedan så målade jag den på papper. You give me feeling. I can't put it. You give me feelings I can't put into words. She's the kind of queen that knows her crown isn't on her head but in her soul. Molly tacos. Sen den här. Och så står det, it's something about your smile that makes me so happy. Sen ett papper som, ja. Ja, och sedan den här där det står, yeah, I am thinking about you right now and no, I can't stop. Och som ni vet så har vi en grej där vi kallas Rickiel och Mobbin och allt möjligt. Och den här är då till Robin och Rickiel. Ja. Sen en till text, det står you are the first and last thing on my mind each and every day. Fast den här är till Dolly Style. I fall for your smile every day. Va? I fall for your smile every single time. Okay. Jag hade skrivit lite konstigt. Den här var tydligen till Polly. Ja, vi hade lite problem när vi skulle packa ner allting, så att, lägg den typ bredvid så fixar vi det sen. Och den här är tydligen till Holly. Den här. Den här är till Molly. I wish I could teleport to you.
Åh nej! You look super cute when you smile. Sen har jag den här till Dollar Style och den ska vara i Dollar Style mattan sen också. Så så här. Och det är då en Halloween teckning. Och det, tanken är då bakom den är att det är så här bye bye baby boo, fast det står boo som typ skrämmer någon. Boo! And in you I see something more beautiful than stars. Och det var allting av Mollys, så nu går vi över till Hollys. Nu har vi Hollys, den här är från mig. Den är från oss. Alla citat är ju typ så här skrivna till alla personer. Ja. Eller så, och det är samma citat igen som vi bara så här visar upp pappret. Ja. Här har vi en dödskalle, en blå. Vacker. Blå från en glasögon. Det är så här vampyrtänder om jag inte sa det förut. Den här grejen. Ett citat. Och sen är det typ tusentals till citat på kartong. Ett till citat. Ja, sånt här Halloween-kort igen. Likadant. Ett till citat. Ska du ha? Holly, tack oss! Och sen även en kalender till Holly. Det var alla Hollys saker, så nu går vi över till Polly. Nu har vi Pollys och det här är från mig. Och det här är från oss. Först är det sådana Halloween-kort igen. Döskade. Massvis med citat. Glasögon. En not. Ett till citat. Citatet kommer det nu. Spacke. Och det var allt. Och Pollys kalender. Och nu har vi bara Dollar Styles kvar och den här är från mig och den är från oss. Först är det en bok där det står Dollar Style och den här är full med massa olika texter. Och sen är det en plastpåse och nu är det en plastpåse med massa noter. Sen är det en sån här det står. Ja, det här är en text som jag har skrivit till Dollar Style. Ska vi läsa upp den här texten? Jag kan läsa en liten bit av det. Det här är en låt som jag har skrivit om, som heter Glitter Tour. Och vad fan heter den på riktigt? Ja, det här är Bjälleklang som jag har skrivit om då. Och lite av den kan läsa. Den börjar så här. Här inne faller glitter på scenen Dollar Style står. Sjunger sina låtar när glittret de når. Och framför oss de står. Att ljuset släcktes ner med oss de sedan sig beger. Iväg med väldig fart. Dollar Style hördes hello high. Glittret som nu virvlar om i munter Dollars sång. Följ oss ut till signeringen färden går. Ja, typ lite så. Deras spår, vår glädje... Det ska stå... Ah, det ska stå i deras spår, vår glädje står. Men jag har häftat på i-et. Oj då. När glittriga Dolly står, sitter vid bordet och glittret omkring oss yr. Och inte för de gått vid färden hemåt styr Dolly. Ställ Dolly, ställ hördes. Hello, hi, glittret som nu virvlar om i munter på Dollysen. Den här har vi Dolly, ställ glittret hår. Och den är, alltså, den var för dig. Ja, sen har vi den här där det står 351 bilder. Och det är så många bilder jag har i min mobil då. Och 356 videor, det är också vad jag har i min mobil. Och så står det då 3251 bilder, 356 videor i mobilen och allt är på er. Det är typ så. Okej, så nu här. Oh, det är inte det. Sen är det någonting här. Oh, det är en pumpa, men det var typ för att det var klister på den eller så. Det skulle inte klistra sig eller så var det att jag kommer inte ihåg. Eller att den inte skulle färga av sig eller någonting, så lade jag i den här. Med alla som... Det är de som kommer till Kristianstad. Ja, det är det. Men här är de enda som kommer till. Nej, men sen så har vi den här och det står I catch a grenade for you, throw my hand on a blade for you, I jump in front of a train for you, you know I do anything for you. Det är fan ingenting dåligt för sig. Tillsammans. Sen så den här. How to be happy, be a dolly. Här. Och det var allt vi skulle ge Dollar Style, tror jag. Ja, nu var skan tom. Så det var allt vi skulle ge till Dollar Style den här gången. Och nu ska vi fixa klart oss det sista. Vi stod upp klockan 4. Jag skulle tro att klockan är kanske 8, 7:30. Och vi åker vid ungefär 10. Vi skulle åka typ, eller vi tänkte åka tidigare. Mm.
För att vi har väldigt långt dit. Vi har 3 timmar. Ja, 3 timmar dit. Och sedan så... Alltså vi ska inte vara där typ 4-5 timmar innan. Utan vi ska liksom hitta på annat och så typ. Fixa lite så. Så därför tänkte vi åka så tidigt. Men ja, vi tänkte åka tidigare. Så därför gick vi upp så tidigt. Men det blev inte så att vi kommer inte åka så tidigt. Men... ja, då ska vi fortsätta fixa oss lite. Håller vi på att sätta på stickers. Så här ser det ut. Stella har ingen aning om hur det ser ut. Hon har blundat hela tiden. Så varsågod och kolla. Oj! Vänta, jag ser inte så bra där. Oj, du tar så... Wow! Hur många blev det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jag tog blå för du vet vad. På dig så ska jag ha lila. Ah, du är så smart! Kolla, den var gul! Ja, wow, vad... gul och svart har jag aldrig haft tidigare. Så det var svaret. Jävla vad fint. Ja, jag har försökt få ledtrådar hela tiden, men nej. Nej. Nu ska jag sätta på mig stickers. Vi får se hur lång tid det tar. Det här tog ju typ en halvtimme eller något. Jag måste ta in detta. Vad så fint! Vad bra. Det är det här jag älskar med att jag inte vet vad du sätter på mig. Ja. Jag trodde att du skulle ta svart. Det matchar ju God Power 3. Kolla här. Vi har ju så här gult och sen så har vi svart. Det är så fint. Jag älskar detta. Så, nu har vi bytt om och här har vi våra outfits. Vad har du gjort med din kofta? Vi har vita knästrumpor. Den rosa kjolen som sist. Den här tröjan, God Power tröjan. Och så har vi våra rosa koftor. Vi kommer ha mjukisbyxor på oss i början av konserten. Eller inte av konserten, men i början när vi typ åker och typ kommer fram och så. Mm. För annars kommer vi typ frysa ihjäl. Yep. Men de har vi inte på oss ännu, för de sätter vi på oss när vi åker. Och sen så har vi perukfrilla som alltid. Vi kommer ha våra rosa peruker. Så, nu sitter vi i bilen. Vi ska spela bilbingo. Vi har min lilla bebis med oss. Armani! Hej gubbar! Nej! Vad är det som är min? Du får inte slicka. Gud, nu ska vi spela bilbingo. Det är så här bro. Här är en lastbil. Lastbil. Vänta. Nu har vi inte så långt kvar. Jag satt på läppstift, peruk och skor. Stella satt på skor. Jag satt på en peruk. Hon håller på med läppstiftet. Jag ska även sätta på mig diademet. Men jag gör det samtidigt. Jag slår i det i taket annars. För att jag är typ för lång. Jag är lite längre. Så när vi är framme och... det gick mycket fortare än vad vi trodde och vi blev väldigt, väldigt tidiga så att de har sin andra, eller sin första konsert nu så vi kommer sitta här aslänge. Men tanken är då att vi ska liksom sitta och spela in musicalis och sånt. Och så äter man en låt kvar. Ja, de har en låt kvar. Och sedan har de signering och sedan så har de den konserten vi ska gå på, för detta är extra konserten vi ska gå på. Så fy fan! Och vi har mjukisbyxor men vi ska ta av dem sen. Så att vi, för vi har kjol och så under. Konserten slutar och vi väntar. Ja. De har signering nu. Varför vi kom så tidigt det vet vi inte. Vi råkade komma tidigt. Va? Vi kan, alltså vi ska typ alltså vi kan inte gå på den här signeringen också, det är ju jättefel. Men alltså vi kan typ stå och kolla. Julia är bäst. Tack så jättemycket. Jag älskar dig. Jag är bäst. Tack så mycket. I love you. Tack. Det ser väldigt roligt ut. Du står och kramar väggen. Jaha, oj. Ja, jag vet inte vad det är. Nej, du måste gå. Titta, Mikaela här. Jag tänker skrämma mig.
Alltså Stella, jag sitter ner. Är du säker? Ja. Jag är väldigt säker. Hej. Hej. Julia är bäst, följ henne. Tack så mycket. Jag älskar henne, jag är hennes största fan. Hej. Vad heter ni? Ska det bli kul att se Dolls Style? Ja. Oh, kolla bakom er. Fint. Thank you.
Så hinner vi med. Ja, absolut. Thank you.
Så du kan passa på oss. Ja, jag tror att vi vill ha något att ställa och Julia också. Ja, ja. Ser du det? Ja, det är helt rätt. Ja. Det är inte bara de man ser dem. Allihop. Den är vår. Stella och Julia. Alltså jag älskar ju pasta med champinjoner, zucchini, smak, lök. Så det är kolsvart nästan och vi har bara 14% på kameran. Oj! Oh, jävlar! Vi har filmat mycket idag och vi har haft en jättebra dag. Tack så jättemycket till Dolly Style och Emma och Palle och alla verkligen. Och Nicky också. Såklart. Var du borta Stella? Hallå! Men man ser nästan ingenting så jag tycker att vi tar och berättar mer när vi kommer hem. För vi har ungefär 2,5 timmar hem. Och sen så kör vi allting då för man ser nästan ingenting. Man ser bara våra armband. Kolla! Nu är vi hemma! Godis. Vi har bara 11% på kameran så vi visar upp vad vi köpt och vad vi signerat fort. Jag köpte ett lila diadem. Jag köpte ett blått diadem. Nej! Och sedan så köpte vi... Ja, sen så köpte jag... Sen så köpte jag den här bagen som de signerar. Sen har vi varsin mössa här. Där det står deras fotografer på. Mm-hmm. De är asnygga, de nya mössorna. Har vi varsin mapp här. Båda är tomma just nu. Så ser de ut. Den här är din va? Ja, den är min. Eller är det det? Mm. Ja. Det är papper som jag fick signera. Sedan de här två. Sen även så signerar Molly den här. Och Polly den här. Den här kan du inte visa upp. Alltså du får fan inte visa upp den. Vi gör så här. Här har vi papper som de signerat en text på. Och sen har vi Stellas biljett. Och sen har vi min och mammas biljett. Men det står mitt namn på båda platserna. Jag älskar Polly. Han bara körde ett pep på mig. Men vad fan, det förvånar mig att hon inte tappar något när Molly hade henne. Hon bara, oh, Molly håller mig dött. Alltså Molly, hon lekte verkligen med den här dockan. Hon bara, åh, oh, kolla benen! Och så massa och olika saker. Och dansade hon så här. Men hon gjorde så här. Ja, så här är gud. Ni såg säkert det. Och så satt hon så här, Sofie. Oh. Ballerina. Ja. Hon signerade här bak. Och gjorde hon? Ja. Hur fan lyckades hon det? Jag vet inte, och det verkar hålla. Och Polly signerade här bak på kjolen. På röven. På röven. Men då ska du ha locken så här med håret, för att annars är det. Sen så signerade de min rollercoaster t-shirt för att de var inte signerade. Jag bara, även om det är fel Polly, jag måste ha den signerad. Sorry, men jag måste. Sedan så har jag även den här som de signerar igen. Ja, en bild på mig, Molly. Ja, skolfotot! Ja, Michaela kallade, Molly kallade det för skolfotot.
Fint, fint. Vi ska se. Jag vet inte om, vad sa du att du skulle ha för storlek? Jag vet inte. Vi ska se om vi har samma på dem. Palle frågar mig samma wow. Ja, vi har samma storlek, då spelar det absolut ingen roll. Är de ens signerade? Gör det vad de jobbar åt. Ja, de hade inte så här damstorlekar den här gången, så att de... Den ser jättestor ut för mig. Men det blir jättebra, det är jättebekvämt. Jag kommer ha. Det är 11-12 på den här. På min mollykofta har jag typ 9-11. ja, men det här blir asskönt. Jag älskar stora t-shirts. Ja. Ja, sen var det någonting mer här. Det var en bild på mig och Holly. Nissade på Holly. Och sen så var det den här. Du nissade på Holly. Nej. Men han var här. Alltså sen låg den här i. Jag vet inte vad det här är. Luktar gummi. Ja, det gör det. Ingen aning, men den fick vi med. Jag vet inte vad det är. Men det här var allt det som vi har signerat och köpt och så. Och vi har haft en super, super bra dag. Och det var verkligen superkul. Först när vi kom fram till signeringen. Jag kan börja berätta lite om min. Sen började du berätta lite om din typ. Okej. Vi behöver inte berätta allt med oss lite grann. Min syns. Okej, men alltså jag kom fram till Polly. Och vi pratade lite, tog bild och jag kramade henne. Jag kommer inte exakt ihåg vad vi pratade om. Men vi pratade lite så. Och så frågade jag henne om hon kunde signera och sånt. Och sedan... kommer jag till Molly och alla bara kommer jag säkert kommentera oss mycket nu bara åh vad snackar du om Molly om som alltid. Och jag måste säga tyvärr så kommer jag inte berätta det för att det är privat. Tyvärr jag kommer inte berätta det. Inte nu i nuläget i alla fall. Är det bara jag som inte kan ta mig själv seriöst i perukfrilla? Jag kommer så här kolla in och bara oj okej. Okay, och sedan så kramar Holly och så vi pratar lite och sådär, och Molly lekte med min docka. Nej, jag försöker komma ihåg vad jag och Molly pratade om. Kolla! Gud, vad äckligt det ser ut. Hur ligger den? Den har såhär vit t-shirt och så det ser jättekonstigt ut. Molly. Så, nu ser det fint ut. Ja. Först kom jag till Polly och så pratade vi om min rosa rosett som alltid ramlade ner och så. Ja, just det. Kanske vi pratade om det typ 5 minuter. Så vi kramade så vi och tog en bild och så. Sen kom jag över till Molly och så som ni såg så viskade jag också. Eller vad man nu ska säga. Och det är också privat. Och sen kramade jag och sen gick jag till Holly och jag minns ingenting där. Men gud vad hemskt! Men jag minns inte. Vad fan, vi snackar om något. Okej. Men det är så att det här batteriet dör vilken sekund som helst också. Och vi har haft en super, super, super rolig dag. Tack till Dolly Stark, tack till Emma, tack till Palle, tack till Nicky. tack till alla som var där. Tack till alla som kom fram till mig och tog bild och bara pratade. Och... tack till allt i alla fall. Och jag hoppas att ni hade en superbra dag som vi hade. Tack till allt. Ja. Tack för allt. Nej, tack till allt. Tack till allt. Okej, men det här var allt med den här videon. Och tack så jättemycket Dolly Style och alla ihop. Och Emma, Palle och alla. Jag glömde säga en sak. Holly målade ett hjärta. Holly bara, kan jag få måla ett hjärta på dig? Jag bara, ja! Alltså så gulligt. Alltså jag ska så här är min tanke. Jag ska plasta in där. Jag fyller 18 nästa år. Jag ska plasta in där med plast. Så att det inte liksom försvinner eller någonting. Bara typ den här biten då. Så att jag kan typ så här duscha och sånt också. Utan att det försvinner. Och när jag fyller 18 så ska jag be en tatuerare fylla i det här. Perfekt! Bara några månader kvar av inplastad arm. Sen är den där för alltid. Okej, men det här var allt för den här videon. Så jag hoppas ni gillar den. Så får ni ha det så bra. Hejdå!